Sofia på Extas och Tentric Kink. Eh, idag tänkte jag försöka prata om undergivenhet. Det som är 50% av ett BDSM utövande. De andra 50% står den dominanta för. Eh, undergivenhet ses av många som ganska negativt. Eh, det är en typ av underkastelse. Man tror att man ser ner på den som är undergiven. Men i själva verket så är det den undergivna som har all makt. För att om inte jag som undergiven tillåter att den dominanta gör något med mig eller gör något för mig, ja, då blir det ingen lek. Så för att det ska bli lek så måste det vara en undergiven och en dominant. Helt klart så. Det funkar så inom den här världen. Och så funkar det i det mesta. Du vet yin-yang. föra, följa. i hinduismen. Den maskulina och den feminina energin verkar tillsammans. Plus och minus. Och vem har sagt att man måste värdera? För att att vara undergiven, framförallt på den här scenen som vi kallar BDSM-scenen, leken, är ett ganska stort steg för många och lätt för andra. Så beroende på hur lätt man har för att bli förd någonstans, bli förd in i upplevelsen, ja, då har man en fördel av att kunna leka på det sättet. Eh, många undergivna har det svårt att hitta en partner. För är man ordentligt undergiven till sin natur, ja, då är man van att vänta. Och för att kunna ta steget som undergiven, att få uppleva det man längtar efter, så måste man ändå ta ansvar i sitt eget liv och ta för sig av de möjligheter som, som faktiskt finns där. Så ett litet råd till dig som ser dig som undergiven. Var tydlig i vad du behöver utan att vara krävande. Det är en av nycklarna. Att uttrycka behov om vad man längtar efter och vad man vill är ju faktiskt nyckeln till framgång i de flesta relationer. Och kom ihåg, är den undergivna som har makten. Så lycka till i utforskandet, i leken! Och hoppas vi ses vid ett annat tillfälle. Tack! Hej!